Då är det klart för start lopp 6, V5:s tredje avdelning, Svensk Travsports grundserie, ett storlopp. Klart. Ett. Två. Kör. Invändigt ett Spirans Foto som galopperar. Då är det 7 Topsy Line som tar hand om täten där bakom 5 Daniel Mystic. Från 20-follan kommer 11 Sayasha LG. Där bakom 3 Grace Party. 11 Sayasha LG tar hand om befälet som andra då. 7 Topsy Line där i andra spår. 3 Grace Party. Som i sin rygg har 12 Valnes Kashmir. 3 Grace Party tar över befälet upp till 500 meters passeringen, halvvarvet på 19,8. Snabbt fram och övertar befälet, gör nu 12 Valnes Kashmir. Som andra 3 Grace Party, då är det tredje inner för 11 Sayasha LG. Som första häst i andra spår nummer 9 Julia Mancuso. Har i sin rygg 15 My Lady, tredje ytter för 10 Tamila Pearl. Nu som 4 i andra spår, ett Spirans Foto, fjärde inne, 7 Topsy Line, invändigt som 5 Daniel Mystic. Upp till kilometern för 12 Valnes Kashmir, del på 1,17,5. Tittar vi längre ner i fältet, 50 ytter, 14 Ambra Toscana. Har i sin rygg 13 Lasagna Katzner, invändigt avslutar 4 Skorpan Gertorp, 8 Lady Star Knight. 900 meter till mål för ledande 12 Valnes Kashmir. En bit ner i andra ser vi 9 Julia Mancuso, 15 My Lady som i sin tur följs av 10 Tamila Pearl. Vi har 3 Grace Party i rygg på ledaren, där invändigt även 11 Sayasha LG. Då är 15 My Lady på gång i spåren. 12 Valnes Kashmir snabbt fram utvändigt. 15 My Lady på gång i spåren, även 10 Tamila Pearl. Vi har de här med mindre än halvvarvet till mål. 12 Valnes Kashmir har 15 My Lady på utsidan. Där bakom i slagläge 10 Tamila Pearl. En bit ner i spåren återkommer ett Spirans Foto. Vi har de här i utgången av slutsvängen i täten 12 Valnes Kashmir. Där i andra 15 My Lady. Vi ser som tredje 10 Tamila Pearl. Vi har de här vid upploppets början, grepp just nu för 15 My Lady. Där bakom 10 Tamila Pearl, 15 My Lady, 10 Tamila Pearl, 15 My Lady. Knappa längden till 10 Tamila Pearl, där 15 My Lady.